det till det. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Varje timmen med mig Thomas och med mig Lars. Och idag har vi med oss en gäst igen i podden, och det är ingen mindre än zombieapokalypsöverlevnadsexperten och författaren Herman Geijer. Välkommen. Tack så mycket. Du har bland annat skrivit Zombieöverlevnad, din guide till apokalypsen, och sen blev du lite känd också i med ditt sommarprat i P1 2015. Men något vi bör tillägga här lite grann, eller? Ja, nej, det var väl där det, jag kom ut i offentligheten mer så där. Och sen har i höstas så har jag gjort en zombieöverlevnadskalender då, som man varje månad ska träna på en överlevnadsegenskap, kunskap, färdighet, och boken Överlev katastrofen, 12 sätt att förbereda dig. Just det. Som kom ut på Ordfront i december. Hur börjar egentligen det här, alltså, intresset för zombies just? Ja, men det började väl med att jag satt med en kompis som jag bodde med och vi tittade på en zombiefilm och började snacka mer så här, vad skulle vi göra om det här hände på riktigt? Om det var som i filmerna liksom. Och det, inte utifrån att vi hade några speciella kunskaper, utan att vi kunde det vi kunde liksom. Vi var två hårdrockare som bodde i en sunkig lägenhet i Uppsala. Och jag tyckte det blev väldigt bra samtal kring ja, men så här, olika egenskaper, om man skulle dra till en galleria eller om man skulle dra upp en stuga i skogen, alla de här grejerna liksom, som ändå genren inbjuder till. Och då hörde jag mig till ABF och tänkte att så här, om vi kanske kan starta en studiecirkel om det här. Och så tänkte jag att det skulle vara 5-6 personer som satt och nördade tillsammans, men så var det, blev nästan 200 som anmälde sig. Och det var ju typ då som jag insåg att så här, nu måste jag börja lära mig saker, för jag kunde inget. Vad säger det här om situationen för högre utbildning i Sverige? Alltså, de som bestämmer, hur ser de på det här? Är det någon sorts allt för långt gånget internskämt? Eller liksom, vad är... Det är ganska blandat skulle jag säga. Det finns ju en del som tycker det här är väldigt intressant. Alltså, som leker med rollspel och som tänker nytt och kreativt kring kommunikation och krisberedskap och sånt där. Och nu har jag liksom, ja, men, samtalar med MSB och Civilförsvarsförbundet och har bra relationer liksom, och ja, men, har föreläst för dem och sådär. Mm. Så att det är, ja, det har hänt jättemycket. Det här var 2011 när det här började, och då var det lite svårare. Men nu är beredskapstanken så mycket mer aktuell idag. För alltså på 7 år så har det hänt jättemycket liksom, i hur vi pratar om beredskap och hot mot samhället och sådär. Mm. Det var liksom precis när det började komma igång egentligen som jag hade tur och satte igång den här cirkeln. Så jag hade sån jäkla tur tidsmässigt för det. Som att det finns någon sorts underliggande samtidsstämning som får det här att snurra lite grann. Ja, absolut. Där. Jag tänker att zombien, alltså alla monster påverkar, alltså är mer eller mindre populära beroende på vilka rädslor som finns i samhället och vad som är ses som de stora hoten. Så där. Och så, det är ju zombiens tid nu och har varit i 15 år liksom, skulle jag säga. Att zombiens popularitet har ökat. Det har kanske planats av lite grann. Men sen har det alltid kommit någon ny grej. Och sen har det blivit så här, wow, nu är det zombier igen. Liksom. Och många är så här evig, eller som Walking Dead, som känns som en evighetsserie också. Liksom. Är du insatt i den? Ja, det är vi. För den känns som att vi kanske får koppla tillbaka lite på idag. Ja. Jag också. Vi ska alltså idag prata om några mer eller mindre klassiska zombiefilmer. Och då lägga lite tonvikt vid just överlevnadsstrategierna som skildras där i. Det här blir alltså en uppföljare till vårt avsnitt Zombies som kom för 2 år sedan ungefär. Ja, ungefär. Ett väldigt bra avsnitt. Själv. Tack så hemskt mycket. Innan vi går på dagens tema då med hårda handskar, hur började allting för dig i fråga om skräckintresse? Jag tror det har att göra med att jag har varit hårdrockare liksom hela tiden. Och hårdrockare tittar på skräckfilm. Det liksom, det hänger ihop genremässigt. Och ja, men, satt hemma hos kompisar som hade fått tag i något VHS-kopia från USA av någonting liksom. Så ja, det var väl egentligen så. Jag har ingen direkt film eller direkt liksom, ja, det var då det hände, utan det var bara någonting som fanns med där. Och att man, ja, ju mer blod desto bättre. Det var inte liksom, det var kanske inte kvaliteten som var viktig alltid, utan det var så här, effektsökeriet och chocken och sådär. Men samtidigt kommer jag ihåg att, så här, att han är 4 år äldre brorsa, och han hade skräckfilmer hemma ibland. Och de så här, tittade på dem när ingen var hemma. Så här, ja, men när man kanske var 10 år eller något sånt där. Och jag blev ju väldigt rädd liksom, av det.
och tänkte mycket på det efteråt. Men det var sen liksom så här, ja, men precis i tidiga tonåren när hårdrocken började komma, då började det liksom bli mer att man tittar tillsammans med andra. För sen har jag inte sett så mycket skräck själv. Jag är egentligen ingen så här skräckperson. Faktiskt. Okay. Jag tycker det är ganska, när jag sitter själv och ska titta på en film, så tänker jag oftast inte att jag vill se en skräckfilm, för att jag vet inte. Det finns andra som jag tilltalat mig av. Vad finns kopplingen skräckfilm hårdrock, om du får skjuta på höften? Alltså så estetiken är mycket, det är mycket så här död och våld och liksom blod som också hänger ihop liksom. Och det är väl någon form av effektsökeri dels, men sen är det ju också, ja, men så här, ja, men det brutala, det liksom det extrema, att det ska vara någonting som berör på flera plan, både liksom, ja, men visuellt och men även ja, känslomässigt eller så här, att det berör på flera plan liksom. Hårdrocken har väldigt brutala liksom skivomslag och brutal musik liksom, och att det finns båda två på en gång. Och sen vet jag inte, tänker också att jag har varit så här, ja, politiskt intresserad länge, och där kommer ju zombien in liksom som en, den har ju också en politisk koppling, eller har haft ganska länge skulle jag säga, till skillnad från flera andra monster. Det får vi återkomma till så småningom. Det får vi. Och om vi nu då ska prata om zombiefilmer i någorlunda allmänna termer, så känns det ju väldigt rimligt att ta avstamp i den filmen som kanske anses ha skapat den moderna zombien. Prata såklart om Night of the Living Dead från 1968. Är det någonting du håller med om, eller att detta är den moderna zombien? Ja, det är det. Det fanns ju lite så här proto-zombiefilmer innan och böcker. Men det här är ju den som liksom, därifrån som zombien är zombie på det sättet som vi känner den idag. Precis, inte den här haitianska voodoo. Nej, och inte heller sån här I'm Legend, det är också en film, eller en bok då, som just det, liksom hade, men så här apokalyptiska delen finns ju, och det smittsamma liksom. Så att det finns, alltså Romero, det känns som att Romero plockade lite olika sådana teman från olika filmer som fanns redan innan. Just det. Och nu gissar vi att du som lyssnar har hyfsat bra koll på vad den här filmen handlar om. Men det är alltså ett syskonpar som åker till en kyrkogård för att lägga blommor på en död släktings grav. Och när de är där så går det upp för dem att det är någonting skumt på gång i fråga om liv och död. Det kommer något levande lik vandrande över kyrkogården och en av dem dör. Systern tar sig till ett närbeläget hus, där hon tillsammans med andra som är utsatta från det här akuta hotet då barrikaderar sig när de vandrande liken börjar bli allt fler utanför husknuten. Du slänger man sig ofta med zombieapokalypsen. Det känns som att man pratar ofta om det. Här är det lite, här vet man ju inte riktigt hur storskaligt det är. Det tycker jag är en intressant aspekt av sådana här zombiefilmer eller berättelser. Vi vet att det är en småstad i utkanten av Pittsburgh, va? Ja. Ja, men då tänker man, kan man ta sig härifrån då och ta sig bort ifrån det här hotet, eller är det så att det har spridit sig över hela landet eller till och med hela världen? Men det tycker jag är härligt i den här filmen, för det blir som en liten bild av någonting som eventuellt pågår i större skala. Det är en ganska raffinerad estetik det här. Ja, men precis. Det lilla speglar eventuellt stora då. Det är nästan det jag tycker är bäst med filmen, alltså när man ser tv-inslagen och man får på något sätt bilda sin uppfattning. Det finns lite olika pusselbitar som man får plocka ihop själv kring vad som är och hur stort det är. Och alltså, jag tycker det är en jättebra grepp i filmen. Ja, liksom. Skitsnyggt och väldigt spännande. Och det är en av strategierna som man kan lyfta från den här filmen lite grann. Just att de är ganska måna om att ta reda på vad det är som gäller. För de försöker koppla in någon tv där som de hittar och sådär. Och lyssna på radio. Där kommer vi in på information som är en väldigt viktig överlevnadspunkt. Att så här, när zombierna kommer eller när det händer någonting, så behöver jag information för att kunna hantera det otänkbara eller sådär. Annars så sprids lätt rykten och folk blir osäkra och börjar hitta på egna saker. Alltså även om informationen är bristfällig, så är det ändå någonting att utgå från hela tiden. Så informationsbiten här är ju väldigt spännande, och man kan liksom ta med sig det, den biten till så här, om det skulle hända någonting på riktigt. Ja, men det har man fått med sig nu tycker jag. Ha en batteridriven radio. Ja, precis. Det har inte jag. Har du det, Lars? Absolut inte. Hur många har du, Herman? Jag har två vevradios hemma. Med solceller, så har jag någon solcellsladdare. Jag tänker att jag har inte så mycket mat och inte så mycket så här vattengrejer. För det tänker jag att det kommer vi lösa på något sätt. Men just information är en sån här jätteviktig del. Så det har jag. Än i och för sig trasigt, men
Du har reserv till. Jag har reserv. Precis som det ska vara. Jag ska nog låna min flickvän så här portabla telefonbatteri och alltså hänga på vårt Instagramkonto. Där tänker jag att allt som har med zombies att göra, just får det. Man nog där om det skulle behövas. Mm. Precis. Följ zombieöverlevnad på Instagram så ja, får man reda på. Vad finns det mer för överlevnadsstrategier som karaktären i den här filmen som bejakar för att lösa katastrofen? Alltså de förstår ju ganska snabbt att de behöver så här, ta sig därifrån på något sätt. Att det blir ohållbart att vara i den här lilla. De behöver söka sig till andra människor. Och de försöker hitta en bil som ska fungera. De hade sett någon mack och det liksom, finns nycklar och sådär. Det går ju åt skogen då. Så att det är väl en annan sak att så här... Att försöka lämna en plats som verkar väldigt farlig är också en bra idé. För det är inte tryggt på något sätt och de har inte så mycket utrustning. De känner förmodligen inte att den här platsen är deras riktigt. För det är ett hus som de bara hittar. Så att, vad ska man säga, vi söker det bekanta i katastrofer. Och här är de på en plats som inte är bekant. Den kvinnliga huvudrollsinnehavaren, hon har inte ens en koppling till det här området överhuvudtaget. De har åkt ganska långt för att komma till begravningsplatsen innan. Så att hon vill förmodligen hitta liksom, folk som hon känner och sådär. Plus att hon är någon typ av chock på grund av att hennes bror blev ihjälslagen av en zombie på kyrkogården ett par timmar tidigare. Så där. Men för det föregår ju också, innan de ska ta sig ifrån det här huset så upptäcker ju det... De som kommer först till huset att det är folk i källaren. Mm. Och där uppstår en konflikt också om hur ska vi lösa detta. Mm. Och då vill ju de som var i källaren fortsätta vara i källaren och barrikadera sig där. Och det kan ju, liksom, när man leker med tanken om det, att det här skulle hända, då tänker jag att jag skulle nog vara lite sån som bara vill stänga av yttervärlden och barrikadera mig så mycket det bara går. Men du som har sett så mycket skräckfilm, inte ner i källaren. Det är väl det någonting man kan lära sig av skräckfilmer, så är det ju det. Det finns en bandspelare där, så sätt inte på den. Liksom bara radion. Men jag har nog börjat kuta i läget. Jag tänkte att jag har hyfsad så här löparkondis. Bara springer österut. Eller? Är det bra? Österut härifrån, jo, men det är väl ganska bra. Göteborg är ju rätt svårt att ta sig. Alltså det är ganska befolkat runt omkring och mycket så här små orter som man i och för sig kanske kan ta sig till. Men ja, det skulle kunna vara en båt ut härifrån, annars skulle kunna vara en bra idé. Om du kan segla. Båt är bra. Ja, precis. Men då, ni behöver ju kunna det i förväg i sådana fall. Man ska inte sätta sig i en båt om man inte kan hantera den. Riktigt. Alltså det vi pratar om nu, det är alltså i princip kursinnehåll i de här AB-kurserna. Ja, men det är väl lite sånt som jag har lärt mig liksom kring. För det, ja, jag har gjort intervjuer, jag har läst väldigt mycket forskningsrapporter och populärvetenskapliga böcker om så här, överlevnad och sånt där. Och ja, har dragit slutsatser utifrån det. Så att det bygger ju på verklig forskning det jag håller på med, även om det är ett viktigt ämne. När jag såg om den här Night of the Living Dead häromdagen så slogs jag av samma känsla som jag får när jag tittar på vissa så här skräckklassiker och även när jag lyssnar på vissa skivor, vi pratade om hårdrock tidigare, jag kan få samma känsla av att lyssna på typ Altars of Madness eller någonting. Alltså att, ja men det här är ju så jäkla bra och det är så extremt grundläggande för allt annat jag gillar. Känner du igen den? Alltså att man känns som att gå tillbaka till källan och verkligen lapa njutningsfullt ur den. Ja, det gör jag. Och man ser vad som har plockats upp senare i andra filmer och sådär. Jo, men det är jag verkligen. Och jag får ju ganska ofta frågan så här, vilken är den bästa zombiefilmen som har gjorts? Så det är så här, det är jättesvårt att säga, för att det är så färgat av både nostalgi och så här, när man har sett vilka perioder film eller i livet jag har sett vilka filmer. Men jag kommer ofta tillbaka till att Night of the Living Dead är ju en av de absolut bästa filmerna också. Det handlar ju mycket om att de inte försökte göra så mycket med effekterna heller liksom. Det är, alltså, om man tittar på Dawn of the Dead så är effekterna håller ju inte måttet idag. Men i Night of the Living Dead tycker jag ändå att de gör det. Och de bygger mycket mer på någon typ av känsla. Och att man får in en tidsanda i det också. Det kanske har att göra med att den är svartvit också. Men att det finns någonting mer där. Liksom. Det finns någonting som är på riktigt i den filmen tycker jag. Som gör det till en av de bästa zombiefilmerna någonsin. Ska vi säga att vi hoppar fram till den filmen du just nämnde? Dawn of the Dead. Som alltså är George Romeros uppföljare till Night of the Living Dead. Jag vet inte varför han väntade 10 år, men han ville väl finslipa manus där lite tillsammans med Dario Argento, om jag minns rätt. Han gjorde väl andra filmer emellan som inte var zombier. Jag tror att det var lite svårt att få
pengar eller så här. Okay. Och sen var det väl också rättighetsbiten, tror jag, att en Of the Living Dead var ju John Russo som fick patent på den ändelsen på filmnamn. Han som alltså var med och skrev manuset. Precis. Till Night of Living Dead, ja. 68. Mm. Ja, men det förklarar att Semmer sjunger titeln där. Ja. Dawn of the Living Dead hade varit ännu bättre, tycker jag. Helt klart. Mm. Och den här filmen handlar då om, kan man föreställa sig att den här apokalypsen som har satts igång i filmen från 68 har fortsatt in till städerna lite grann? Ja, det är väl bara en tidsmässig fortsättning. Alltså, ja, den utspelar sig ju dagar eller veckor senare, får jag känslan av. Ja, precis. Och man är i stadsmiljön då, vilket skiljer sig ganska mycket från den äldre filmen. Men sen kan man väl hoppa fram snabbt till att det handlar om ett gäng som får fatt på en helikopter och tar sig till ett köpcenter och barrikadera sig. Men det känns ju ändå som en bra plats att barrikadera sig på, om man ska barrikadera sig någonstans. Nej. Okay. I alla fall inte efter den här filmen, för det är det alla kopplar samman med zombiefilmer, så alla andra kommer ju ta sig dit liksom, och då kommer det vara mycket folk och det kommer vara liksom lite stökigt, tror jag. Viss infektionsrisk också kanske. Ja. Någon som slinker med som inte ska vara där. Ja, det, ja, precis. Och det är stort. Det är svårt att hålla liksom koll på alla utgångar och sådär. Ja. Jag skulle säga att det är lite för stort egentligen för att vara en bra överlevnadsstrategi och bege sig till köpcentret. Och framförallt att det är så förknippat med zombiegenren. Just det, ja. Det är synd att zombiegenren som lär ut ska också jinxa den. Så att vi insatta förlorar egentligen på att vi... Ja. Min tanke var naturligtvis att det finns kanske mat och, ja, och förnödenheter och sådär. Men vi kan väl stanna lite vid den här helikoptern då. Mm. För tillgång till fordon känns ju som en sån här återkommande grej också. Vi nämnde i Night of Living Dead så vill emot bilen naturligtvis för att man ska föda snabbare än de här slöa zombiesarna. Mm. Ja, men där tänker jag också att det är så, alla städer idag är så uppbyggda på att det finns några få utfarter från städerna liksom. Och bara i dagens rusningstrafik så står ju de still, i alla fall i Stockholm, så står ju de still i princip liksom på, ja, 2-3 timmar per dygn då, alltså vid rusningstiderna. Så, och jag tänker mig att om det skulle bli en större evakuering där många samtidigt försökte sticka och kände att det var liksom det här är mer än att det kommer för sent till jobbet, så kommer de nog vara svåra att komma ut ur. Mm. Så jag tänker att man får tänka alternativa sätt, typ antingen till fots eller på cykel eller sådär. I alla fall när det gäller städerna. Mindre orter kanske är lättare att åka bil från. Mm. Elcykel har ju alla snart. Ja. Det är bra. Något. Det kan vara något. Ja. Men ordentlig laddare till, solcellsladdare. Precis. Kan du driva radion på den också? Vad finns mer för do's and don'ts i den här Dawn of the Dead? Alltså, ser man någonting mer här som inte finns i Night of the Living Dead som folk tar sig för att lösa problemet och överleva? Ja, alltså det är mycket att de tappar ju respekten för zombierna till sist. Till början så är de lite liksom, så är de ju läskiga, men sen blir ju zombierna nästan lite lustiga liksom, eller så här, att de skojar med dem och lurar dem och sådär. Och det gör ju att, jag menar, när man tappar respekten för ett hot som ändå är reellt, så kan det bli väldigt farligt. Så det skulle också säga en ganska viktig lärdom därifrån, att bara för att du har klarat dig en gång eller två gånger eller 10 gånger så behöver det inte betyda att du alltid gör det, utan det krävs så lite, ett sånt litet misstag för att det ska kunna gå åt skogen. Mm. Och det kan man också se i så här vanliga överlevnadssituationer, om man så här hamnar ute i skogen och inte har så mycket. Det krävs väldigt små misstag, att man äter fel växt, att man tappar sin kniv eller att någonting sånt, för att man ska hamna i en väldigt, väldigt dålig situation. Så det gäller att liksom vara väldigt noggrann när man har börjat identifiera att man är i en överlevnadssituation, en situation som kan eskalera och bli potentiellt livsfarlig. Så där. Då är alla små misstag kan vara förödande. Så det är en sån koppling man kan göra till så här, det riktiga överlevnadsämnet egentligen. Mm. Tycker jag. Och nu kanske diskussionen blir lite väl meta här, men det är nästan George Romeros och Tom Savinis fel att de här zombiesarna inte riktigt kan tas på allvar. För att de har babyblå och lite skojfriska över sig. Ja. Och våldet blir inte heller på riktigt när blodskribbarna är så här ljusröda och serietidningstrevliga. Nej, jag vet inte riktigt om det var någon sorts medvetet val att göra liksom, att man inte skulle göra det så bra, eller om det var en budgetfråga. Mer. Det är just att man ser så här, hudfärgen i kanten på tröjorna, alltså, eller så här, ja. Nej, men jag de orkar bara
färglägga händerna liksom, och sen armarna som dras upp så blir det vanlig hudfärg. Det är ganska mycket sådana saker. Som, ja, men som jag har läst av det så är det ju, var det ju meningen. Det var ju serietidningsestetik man var inspiration av och sådär. Så man ville väl göra det lite mer lättsamt. Men alltså rent, om man tittar på liksom zombie-apokalypsens evolution lite grann där, så har man kommit längre fram och då tycker jag ändå att det blir någon naturlig del av livet också. Och då tänkte jag ändå att det är viktigt att ha lite kul också. För det blir ett inslag i den här filmen att de busar ju en del och sådär. Och ha lite kul också. Men tänk att är inte det också en viktig strategi för att överleva? Jo, det är jätteviktigt att liksom hitta någonting att leva för och liksom upprätthålla någon sorts normalitet. Kanske. Men jag tänker ändå att det kan vara dumt att göra det för zombierna. Det är lite samma sak som att, så här, börja forska eller liksom så här, ha zombier som forskningsobjekt. Jag tänker att du kommer in på det lite senare. Men det är också en sån big no-no. Liksom. Det går alltid åt skogen. Mm. Och sen är det också så, på tal om den här evolutionen i zombieapokalypsen, så blir det ofta så att människorna själva är hotet gentemot varandra. Men det tycker man är bra i den här Dawn of the Dead. För där har man räknat ut det lite grann och bygger in sig så man liksom ska kunna vara på en plats som inte någon kan komma åt i det här köpcentret. Ja, de är väldigt smarta på det liksom, och bygger den där väggen som ska skydda dem från andra människor egentligen. Men det är också så här, jag tänker att de skapar lite i den här genren, det här onda motorcykelgänget liksom, det här, de som bara så här kaosar när någonting händer. De bygger in det elementet som jag vet inte om det förekom så mycket tidigare i så här postapokalyptisk, alltså de här, men var totalt nihilistiska liksom. För det blir ett intressant fenomen också. Men det är möjligt att det har förekommit tidigare också, men det är ju rätt tidigt att ha med dem ändå. För sen blir ju motorcykelgängen ett ganska stående inslag i postapokalyptiska filmer på något sätt. Ja, jag tror ju på dem. Det är med så mycket så att jag tänker att de kommer dyka upp direkt. Ja, men den impulsen kan man ju se i samband med alltså urspårade demonstrationer och så vidare. Alltså de här människorna som mest är där för att ställa till jävelskap och liksom får energi av att normerna upplöses. Så det är ganska sannolik grupp personer i en sån här berättelse. Jag tror inte riktigt det. Alltså de förekommer ju alltid som någon sorts skurkar liksom. Men alltså jag tänker att så här, när det finns mycket färre människor liksom, så tror jag att man kommer ändå värdera både sitt eget och andras liv på ett helt annat sätt. De verkar inte ha, i alla fall inte Dawn of the Dead, har de liksom ingen respekt för vare sig sig själva eller andra människors liv liksom. De verkar helt ha tappat det. Den känslan får mig. Jag har svårt att tänka mig att det ändå ska liksom uppstå och att ett sånt gäng ska kunna hålla ihop liksom. Det tror jag inte riktigt på. Sen ser vi också att så här, ja, men folk beter sig generellt bättre mot varandra vid katastrofer än annars, men det hindrar ju inte att så här, ett kriminellt gäng kommer ju kanske inte upplösas liksom, för att det är som familj, och att de kommer ju ha, ja, men både vara välorganiserade och ha tillgång till vapen och våldskapital. Så de, alltså det kommer ju säkert finnas, men jag tänker inte att de kommer vara så här nihilister på det här sättet liksom. Jag anar en ganska positiv människosyn i botten på det här resonemanget. Ja, det har jag. Ja, men trevligt. Och du nämnde ju att du är politiskt intresserad tidigare. Och du har blivit utgiven på Ordfront och så vidare. Kan du säga någonting om den, alltså det här sociala anslaget eller sociala ansvaret i den kunskapen som du har? Ja. Alltså det finns ju i alla fall Romeros filmer är ju väldigt politiska liksom. Och han har ju sagt det själv att ja, men det var 60-talet, allting var politiskt när de gjorde Night of the Living Dead, och sen i Dawn of the Dead då, så är det ju en väldigt tydlig konsumtionskritik, om man säger, ja, zombierna kommer dit, de är vana att vara på det där stället, de dras till de ställena där de kände sig så här hemma och sånt där, och det är väldigt hemskt att det att det inte är sitt vardagsrum, utan det är liksom det ställen där de köper saker och känner sig på något sätt, ja, men, att de har kontroll över situationen på såna här gallerior. Och jag tänkte väl inte på det så mycket i början så här, när jag tittade på zombiefilm eller när jag diskuterade, men sen har det kommit mer och mer att det är så här, ja, men det finns en politisk aspekt av zombien som trasproletariat eller som så här, en massa människor som bara har begär, att det är väldigt ofta som makthavare ser på folket som att det är, alltså när någonting händer så blir de
helt okontrollerbara. Och det stämmer ju inte. Vi är fortfarande människor som tänker och känner. Liksom. Men det finns både från 1800-talet när det började skriva, alltså hur borgarklassen där blev rädd för de här, ja, men folk som flyttade in från landet för att de kunde inte odla någonting, och de flyttade in till fabrikerna för att, ja, få arbetskraft, och sen hamnade de utanför, och då blev de det här liksom bara begäret liksom, som zombien ändå representerar. Så det är en intressant liksom aspekt av det. Och det finns ju idag också, om man tittar på riktiga katastrofer, på Katrina till exempel, hur myndigheterna tänkte att alla som var ute var liksom brottslingar och så här, ja, men tolkade så, sköt folk. Och alltså det finns massor med sådana exempel på hur polisen sköt och nationalgardet sköt på människor som ja, men försökte göra det bästa av situationen. Mm. Liksom. Försökte få tag på mat och vatten. Men de misstogs för att vara plundrare eller liksom banditer på något sätt. För att de har sett de här zombiefilmerna antagligen av myndigheterna. Ja. De här nihilisterna kommer fram. Ja, men det är inte bara filmerna, utan det är också så här, ja, med medierapportering. Det säljer ju bra med sådana. Liksom plundring och sånt där. Mm. Det blir ju liksom estetiskt och ja. Det säljer ju bra, de berättelserna. Så jag tänker att det hänger ihop med det. Mm. Jag har sagt i podden någon gång att zombierna bara är arbetarklassvampyrer. Ja. De kommer inte från samma mytologi sådär. Ja. Så tänker jag att det... ja. Om man ser på Dawn of the Dead som en film som innehåller en politisk kommentar eller ett politiskt perspektiv, vad tror du att det har fått för sorts genomslag på vårt sätt att tänka, alltså 40 år senare? Alltså jag tänker att det var en ganska stor del av tidsandan då, och att den på något sätt försvann i rätt stor utsträckning under 80- och 90-talet. Sådär. Ja, men just det, så här, konsumtionskritiken och sådär. Och det kom väl tillbaka lite grann nu, alltså så här, att vi börjar inse att ja, men, i och med klimatdebatten, vi lever över våra tillgångar, vi ska inte köpa massa skit hela tiden. Liksom, och att vi också, ja, men att vi triggas av någonting som vi själva inte kontrolleras av. Alltså, och då kan man också se så här, ja, att hur vi blir beroende av mobiltelefoner på ett annat sätt, att så här, det här plinget i notifikationerna, att det är liksom dina sån här grej som vi bara söker och söker och söker, och vi blir aldrig mätta på det liksom. Det är inte så här, ja, men nu har jag fått 50 likes på den här kommentaren, nu är jag nöjd liksom. Utan det är hela tiden så här, mer, alltså det tar aldrig slut. Och det finns ju i zombiegenren liksom, den hungern som zombierna har tar ju aldrig slut, och vårat behov av, ja, men, konsumtion eller, alltså onödig konsumtion eller bekräftelse liksom på olika sätt. Det tar inte heller slut. Så att det finns ju där. Jag har inte tänkt på det, men så här, mobiltelefonen finns ju också. Alltså man pratar om att så här, folk är som zombier som går med sina mobiltelefoner. Mm. Det finns ju också en koppling där egentligen. Ja, det var väl på nyordslistan nu 2017 tror jag. Mobilzombie. Aha, ja. Mm. Alltså. Ja, det sippar in. Ja. Mm. Vi pratade tidigare om värdet av att vara kul också i de här när kaos råder. Och det skiljer sig väldigt fint i den här Dawn of the Dead då mellan karaktärerna Roger och Peter, som jag tycker har sån fin bromance filmen igenom. Mm. Ja, och det är också ganska snabbt så blir de alltså rätt tajta och fattar att så här, ja, men vi behöver göra det här tillsammans. Och det finns ett begrepp som heter Swift Trust, alltså som uppstår i katastrofer eller när liksom, när man möts av ett yttre hot, att man får en jättestark solidaritet mellan två människor. Man binds ihop utan att riktigt behöva ha känt varandra tidigare, och det känns som att så här, ja, men typ som man åker iväg på ett läger när man var barn och så bara, åh, vi ska aldrig förlora kontakter, man blir så himla nära, och sen så här, sen bara försvinner det när man flyttar där eller ja, när det slutar. Och det finns ganska mycket katastrofer, så det är egentligen en ganska trovärdig bild liksom, hur vi svetsas samman av gemensamma erfarenheter av, ja, problem eller ja, störningar. Liksom. Man vet inte mer vad det grundar sig i, så att säga, mer specifikt så där. Nej. Alltså jag tänker att det är en överlevnadsinstinkt, att så här, att vi klarar oss väldigt dåligt själva som människor. Vi behöver andra hela tiden, och om vi då kan skapa ett jättesnabbt band till någon annan som innebär att så här, jag har din rygg, du har min, så ökar det våra överlevnadschanser. Det här är bara killgissningar. men det sysslar vi mycket med här. Så, på tal om nyord. Ja. Mm. Den här zombiegenren hade ju i mitten av 80-talet satt sig så pass i det kulturella medvetandet, om man säger, att det var dags att lite grann parodiera genremönster och så vidare. Och ett exempel på det är väl den här Return of the Living Dead från 1985, som är en ganska habil zombiefilm, men som också gör kanske lite
tätare komiska poänger. Vad har du för relation till den? Det är ju någon sorts actionkomedi nästan, tycker jag. Men jag tycker den är väldigt obehaglig. Eller just den här hjälplösheten av att stå inför en fiende som inte går att besegra. Alltså, de är super, de är starka, de är snabba, de är smarta och de kan inte dö liksom. Och de här, ju längre tid det går så börjar poletten på något sätt trilla ner. Så att desperationen ökar. Så jag tycker den är, alltså i sin så här 80-taliga glättighet så är den ändå väldigt mörk. Mm. Tycker jag. Så jag gillar den. Vi kan väl backa bandet lite grann där då och säga att detta är någon slags inofficiell uppföljare till Night of the Living Dead egentligen. Mm. För det är något företag, någon form av läkemedelsfirma eller vad man ska kalla det. Jag vet inte, de har uppstoppade djur och lik och läkemedel. Mm. Jag tror de säljer eller så här, testsaker alltså till anatomiutbildningar. Just det, skelett och sånt där. De har skelett och de har halvdöda djur som man ska kunna studera. Och... Just det. De har också fått en fel shipment från militären någonstans efter den här det som hände 68, alltså det som hände i Night of the Living Dead. Men filmen baserades på en sann händelse, men den var lite fin, skönskriven så att säga. Så att det var egentligen värre i verkligheten. Men hur då? Ja, men det som Night of the Living Dead visar, zombiesarna är inte alls långsamma utan som här man var inne på här innan, att de springer och är starka och sådär. Så de vänder lite på begreppen. Ja, du menar att den här filmen är inte baserad på verkliga händelser. Nej, men de är helt snurrigt. Nej, men alltså de säger i Return of Living Dead att Night of Living Dead baseras på samma händelser. Mm. Men det som händer i filmen stämmer inte riktigt med verkligheten. Nu ska vi visa hur det egentligen ligger till. Mm. Och en av de här tunnorna går sönder så finns det en zombie där i och gas då som smittar de döda. Och som du sa så kan de springa och de kan inte dö. Ja. Och tänka och härma och liksom och de fattar saker. Mm. Men för att komma in på det här med flexibilitet inför problemet lite grann, för att vi skulle kanske hantera de här den klassiska zombien. Den har vi ganska bra koll på, men här vänder man ju upp, det kan ju bli så här. Mm. Ja, och det är det som är det jobbiga om man förbereder sig för långsamma zombier och så är de snabba liksom då är det ju kört. Mm. Så det gäller att ha någon sorts allriskperspektiv på zombieöverlevnaden också, att tänka ut att ja, men det behövs kanske olika strategier för olika typer av zombier. Och den här vet jag inte riktigt hur man skulle göra. Jag tänker en del på, det finns en tecknad serie som heter Crossed, jag vet inte om det, som är, ja men där är också någon sorts smitta sådär, men de är också lite övernaturliga på något sätt och är ja, men smarta, så de lurar människorna och vill liksom, de är bara ute efter att tortera. Det är där de tycker det är kul att tortera och plåga andra. Så den är extremt vidrig. Men jag får lite samma känsla av den. Att så här, ja, men den totala hopplösheten. De vet att det är så här, ja, vi kanske klarar oss en liten stund till. Men det kommer nog inte gå i långa loppet. Det hinner ju inte riktigt huvudrollsinnehavarna i Return of the Living Dead komma till. De kommer ju inte till riktigt postapokalyptiska. Men de är ju ändå i det här. Liksom, den här fienden är för mäktig. Mm. Vi var inne lite grann tidigare på det här, alltså tar katastrofer fram dåliga eller bra saker hos människor. Och i den här filmen så har vi det här klassiska 80-tals ungdomsgänget som man inte fattar varför de hänger med varandra. För att de är liksom hela tiden osams och säger liksom aldrig något snällt eller visar aldrig någon värme på varandra eller någonting. Nej. Kan man säga att den här typen av umgänge utsätts för lite av en prövning och att de blir bättre människor av det här? Finns det någon positiv dynamik i just det här ganska osympatiska gänget? Knappt. Alltså, det är ju en gåta varför de valde att inte göra det till ett, så här, ett helt punkgäng. Liksom, för det är några som har ja, men som är så här klassiskt 80-tals bra klädda liksom. Mm. Och ser lite liksom, ja, men modeinriktade ut. Och så finns det den där med kedja i näsan och punkkläder och tuppkammarna liksom. Och den här totalt urspårade tjejen som klär av sig naken utan någon riktig anledning. Alltså det är lite märklig. Men jag får lite känslan av småstad. För det känns ju lite ödsligt och småstadsaktigt att tänka att så ser gängen ut i småstäder. Lite ofrivilliga konstellationer. Alltså ja. Inte blir så enhetligt. De var alternativa hänger varandra. Bara ja, men lite så. Som de andra. Ja, men lite så. Ja, lite så. Mm. Om jag ska vara snäll mot filmen. Ja. Ja. Jag tycker inte ens de är. Alla i gänget är ju inte ens alternativa. I där, utan... Nej, men säg att den där propra killen till exempel. Han kanske är rollspelsnörd eller någonting. Ja, han kanske sticker ut på just det, han bryter ju helt och hållet av det här. Mm. Ja, det är väldigt konstigt. Men om vi kan säga att de ska ju verka som de här nihilisterna. Mm. Alla motorcykelgänget lite grann då. Mm.
de följer inte upp det sen, så att säga, utan när det katastrofen slår in så beter de sig lite olika för sig, men de blir ju inte ondskefulla. Nej, de förstår ju behovet av samarbete. Ja. Att så här, vi måste spika upp de här brädorna för fönstren tillsammans. Vi måste lösa de här problemen tillsammans. Ja. Då får du lite fog för din människosyn där. Ja, men precis. Baserad på en sann händelse. Ja. Return of the Living Dead, kanske. Mm. Får jag lyfta Dan O'Bannon lite bara? Jag tänker att han är ett geni. Mm. Han har regisserat den här. Han skrev först tillsammans med John Carpenter Dark Star och skapade det här begreppet Dirty Space. Och så skrev han senare Alien. Jag tänker att det är någon slags geni. Mm. Han har inte regisserat så mycket, men den här har han gått in och regisserat. Så det känns som att det finns en viss kvalitet här. Mm. Vi pratade när vi såg den, jag och Lars här, att det känns som en påkostad traumafilm lite grann. Mm, det gör det. En traumafilm med skådespelarlöner och manus. Ja. Mm. Ja, vi bedömde ju, när vi kollade på, vi gjorde ett trauma-avsnitt en gång, och då bedömde vi liksom skådespelarinsatserna efter huruvida de har fått lön eller inte. Vad vi trodde då liksom. Mm. Ja, men det där är en icke-avlönad skådis. Mm. Men de här har fått lön, det kan man ju säga. Mm. Om man jämför med Night of the Living Dead så är det ju lite grann liknande strategi här, att man låsa in sig och barrikadera sig. Hur går det för dem? Det går ju ganska dåligt i det här fallet också. Zombierna blir fler och fler och börjar ta sig in och liksom letar efter dem. Och den hoppet av liksom någon sorts hjälp utifrån går inte heller någon vidare. Eftersom zombierna lurar alla i fällor, liksom både poliserna och ambulanserna som kommer. Så de blir inlurade i någon sorts fällor och får hjärnorna uppätna. Mm. Och just det med hjärnorna är väl det, liksom den stora delen i den här filmens avtryck i zombiegenren, skulle jag säga. Det är de som, eller det är den filmen som sett, ja, att zombier äter hjärnor. Det fanns inte innan, utan tidigare så åt de allt, företrädesvis inälvor. Men här är det ju liksom, här är hjärnan som de är ute efter, eftersom den tar bort smärtan av att vara död. Mm. Just det, de lyckas fånga in typ en torso av en zombie. Mm. Och då visar det sig att hon pratar på. Mm. Så det är väl en bra strategi också att våga fråga. Man kan inte bara utgå från att det är liksom monster direkt, utan testa det också. Ja. Så kanske du får ett svar, för då får de veta liksom vad deras syfte är lite grann. Ja, ja, de är också offer, zombierna i det här, får man ju säga. Det är ju, de verkar inte ha det någon vidare själva. Liksom. Det är bara den tillfälliga hjärnätandet som gör att de mår lite bättre för stunden. Det är en intressant aspekt också lite grann av filmen ändå, att göra zombien till något mer än en liksom köttklump som ska äta upp dig. Mm. Alltså de tillskriver någon slags personlighet också, som du säger, kan ses lite som offer. Men bryter inte det lite grann någon sorts puritansk genrekonvention, det här att zombien är relativt intelligent och kan prata och så? Alltså, kan du säga någonting om det? Ja, absolut. Det gör den ju. Den skapar ju någonting nytt. Lite grann i det här. Och pratandet och intelligensen och ja, men den annorlunda drivkraft lite grann. Så det är inte egentligen en konventionell zombiefilm på det sättet i stil med de italienska andra som kom där på 80-talet och ja, mängden med lågbudget zombiefilmer som där alla, eller där de zombierna inte var autonoma själva, utan liksom bara drevs av någon sorts begär. Men här har de ju en förklaring till begäret också. Och det kanske talar emot lite om det här med sa innan, att man inte ska forska på zombierna, för här får de ju faktiskt ganska värdefull information. Precis, och sen är det väl det Dan O'Bannon har gjort, att han har ju tagit alla konventioner och kastat om dem. Mm. För huvudkaraktären i den här filmen har ju sett Night of the Living Dead. Mm. Så det blir lite det här metaperspektivet, och då vet ju de vad man behöver göra för att ha död en zombie. Detta händer ganska tidigt då. Men det funkar inte. Nej, det blir ju en del att man tror man har lösningen. Liksom. Man skjuter dem i huvudet, men ingenting händer. Man hugger av, liksom. Ingenting händer, man hugger av en arm. Armen lever vidare. Det är liksom... Men jag har ett barndomsminne från det där. Att jag blev lite, tyckte det var otäckt, för jag hade liksom satt vad zombien var och hur man gjorde. Jag kände mig ganska trygg i att man skulle lösa vissa grejer om det hände så här, zombieapokalyps. Mm. Men så kom den här filmen och förstörde det. Och det var riktigt otäckt. Mm. Ja. Men du hade någon grej också hur man skulle döda Freddy Krueger. Nej, Jason Voorhees var det. Ja, man skulle stycka upp honom i olika delar och sen lägga i burkar och skicka till olika länder. Mm. Men det var också att han inte kunde. Ja, men det var för 13:e 8 eller något sånt där, när det visade sig att han kan dö. Det fick också sådär, vad fan. Då måste man ju komma på en lösning. Men det är så det funkar. Det är det där du har blivit karriär på lite grann. Ja, alltså, men det... För man känner igen sig det där att alla som har haft minsta lilla zombiefilmsintresse, tror jag, har tänkt de här tankarna. Mm. Vad skulle hända här? Mm. Jag tänker en ingång, två utgångar. Mm. Det är min slutsats av. Ja, men det är bra att tänka att det ska
ska finnas sätt att ta sig därifrån. Mm. Just därför är källaren en dålig idé. Jag vet, men samtidigt så kan man ju. Ja, det är lätt att lockas ner i källaren. Ja, men det kanske skulle funka mer i ett lite mer sannolikt scenario där zombierna faktiskt ruttnar efter ett tag och kanske inte har så lång livstid. Har man bara liksom, då kan man stänga in sig någonstans där det inte går att ta sig in och sen kan man komma ut och då ska allt vara över. Mm. Men ja, vi vet ju inte om naturlagarna funkar om de döda börjar resa sig. Alltså, det är någonting som har satts ur spel i hur världen fungerar. Då vet vi inte liksom. Nej, precis. Vilka andra regler som vi kan lita på längre. I vårt första zombieavsnitt så rörde vi oss med den här kategoriseringen sekulär zombie eller mystisk zombie. Och det drar väl lite grann mer åt det mystiska i den här Return of the Living Dead än i Night och Dawn. Jag tänker bland annat på den här fullständigt urmaxade kyrkogårdsestetiken. Mm. Där det börjar regna surregn och liksom folk dansar nakna på gravstenen och så vidare. Det är någonting ganska... Jo, men jag kallar mig gotiskt egentligen. Ja, och det här att de naturvetenskapliga lagarna satt ur spel. Mm. Det är något lite mer mystiskt. Ja. Är du med på den? Jo, men absolut, det är det ju. Det är ju, det är någon lek med tanken på att saker och ting fungerar inte som vi tror. Mm. Det gör de väl inte, alltså de dör och börjar leva igen. Det är ändå en mindre, alltså det är en stor förändring i hur vår värld, från hur vår värld ser ut nu, men det är inte så att halvbenrangel sticker upp, och framförallt så här, tungan ruttnar inte på de här zombierna och ögonloberna verkar inte, alltså det är vissa saker som inte stämmer in i hur det skulle gå till i verkligheten heller. Mm. Kan man se intryck från den här italienska zombievågen som du nämnde tidigare, där det är lite mer gotiskt, lite mer mystiskt, lite mer katolskt? Ja, men jag tänker det. Mm. Jag tänker att det finns det, och mer det här kaotiska, att det inte finns någon riktig plan, utan det bara är liksom, det blir kaos och det finns inte någon sorts förklaringsmodell som håller, utan det är bara man får bara acceptera att här, allting är annorlunda nu. I flera av de här Zombie 2, Zombie Flesh Eaters, alltså den filmen, där är också så här, ja, men man vet inte hur de här zombierna, för ibland så verkar det som att det är någon smitta, men sen reser sig någon sorts conquistadorer upp ur sina gravar, alltså som får någon sorts religiös betydelse, och alltså det blir bara ett kaos i hela. Det är så jäkla gött. Men det är frustrerande om man försöker hitta någon sorts logik i den. Mm. Men det är å andra sidan frustrerande att hitta logik i en katastrof eller någon typ av apokalyps också. Så att det kan ju, alltså själva uttrycket formar eller liksom speglar kanske apokalypsen som sådan är där. Civil authorities in your area have reported that the bodies of the dead are rising from their graves and attacking the living. Om vi tar några raska kliv fram till 2000-talet så kan vi ju landa in på 28 dagar senare från 2002 som upphovsmannen Danny Boyle själv hävdar inte alls har med zombies att göra. Men han lurar ju ingen av oss, det är klart det. Ja. Den här är en berättelse skriven av Alex Garland som har skrivit Beach. Och det här när det kommer in skickliga yrkespersoner och gör skräck som inte brukar göra det, så brukar det bli ganska bra. Och så är det verkligen fallet i den här. Det handlar om en framtagen smitta i ett laboratorium där man har gjort försök på djur för att framkalla aggressivitet. Så kommer in några djurrättsaktivister och släpper lös de här smittade aporna. Och sen sprider det här sig som en löpeld över hela världen. Och vi får följa huvudrollsinnehavaren Cillian Murphy som vaknar upp på ett sjukhus och kommer ut på helt öde gator i London. Väldigt snyggt skildrat. Här har vi springande aggressiva zombies igen. Köper du att det är zombies? Jag köper att det är ett zombielikt scenario. Mm. Sen är jag är lite zombieliberal, så jag tycker att de här virus-zombierna kan man kalla dem. Liksom, de får höra till zombie-genren också. Även om det är, formellt har de inte dött och börjat leva igen. Nej, vad är det som gör? För jag tänker ju självklart att det här är en zombiefilm. Alltså man ska kategorisera. Men det har väl att göra med de här hjärndöda massorna som vill det illa. Så det kanske inte behövs så mycket definition egentligen. Nej, men jag tänker nästan man kan se på det på motivnivå. Liksom, vad har vi här? Ja, men ett antal ganska ensamma överlevare. Ett stort antal helt huvudlösa, liksom, djurlika människomonster som springer kring och ylar. Mm. Någon sorts större perspektiv på det hela. Och så ja, det här samhället har kollapsat upplägget. Alltså, allting finns på plats. Ja, precis. Sen om Danny Boyle liksom har lite begreppsfobi och inte vill tala om zombies. Mm. Det... Nej, men och sen så var ju Romero var ju väldigt mån om att inte zombierna fick springa och sådär.
Ja. Fast de är rätt snabba i Dawn of the, eller i Night of the Living Dead. De småspringer ju ändå där. Ja. Alltså stapplar fram ganska snabbt. Mm. Och använder redskap för just att försöka slå in. Alltså, i Night of the Living Dead är de ju smartare än vad de är i Dawn of the Dead. Just det. Alltså, faktiskt. Hon har någon sån här trädgårdsspade eller ficka nere i källaren. Ja, precis. Mm. Och det, ja, det verkar ju viktigaste för henne vara att hugga ihjäl mamman, inte att äta upp henne i första hand liksom. Och det, ja, de försöker slå in rutan på bilen med någon sorts verktyg och öppnar dörrar så där, så att de är inte helt korkade i Night of the Living Dead faktiskt. Jag tror Romero är mest rädd för att bli fråntagen den här kungakronan lite grann. Han vill hålla på, eller han vill vara den som styr. Men hade inte något uselt resonemang också om att ja, men zombies kan inte springa för att de är ruttna lik. Så om de börjar springa, men då går ju benen av. Mm, jag fattar inte det. På tal om att äga begreppen. Ingen var jätteimponerad. Nej, men det skulle ju om det krävs väldigt mycket fin motorik för att kunna springa snabbt i alltså där det inte är plant underlag. Och zombier har inte så jättefin motorik. Deras motorik är inte så bra. Så de skulle förmodligen bryta knän och fötter ganska tidigt. Och, även om det skulle göra ont så skulle de sluta fungera på det sättet. Så de skulle nog bli långsammare. Det är ett enkelt bra upplägg. Alltså en zombiefilm där det bara är folk som kryper omkring utan ben. Det är väldigt grafiskt. Ja. Ja, men de här zombierna utan benen finns ju med lite här och var. Alltså, också. Det är en av de första man får se i Walking Dead. Ja, precis. Ja. För det är en intressant serie faktiskt, men jag bara stannar lite kort för den. För den har hållit på så länge, så den har ju prövat nästan alla de här olika aspekterna som vi pratar om. Och det blir, alltså, hur man ska, alltså från säsong till säsong så barrikaderar man sig på olika sätt. Och hur man samarbetar i grupp och hur man förhåller sig till zombisarna. Och nu är man väl inne på att zombisarna utgör inte så stor hot egentligen. Nej. Man är så van vid dem att man kan hantera dem så bra, så att nu är det bara människor mot människor. Så det blir någon slags dramaserie lite mer. Ja. Och, men i serietidningen så blir så här, hordarna av zombierna blir fortfarande det som är det stora hotet. Alltså de som är liksom 10-20 000 i klump som bara kommer. Men de enskilda i sig är inte så stort hot längre. Men det är ju intressant just med The Walking Dead, och serietidningen börjar komma ut ungefär samtidigt som 28 dagar senare kommer. Och det tycker jag tillsammans med Max Brooks Zombie Survival Guide, som sålde fantastiskt bra, är ju liksom startskottet på det här nya zombieintresset. Det var 2002-2003 någon gång där. Och både 28 dagar senare och The Walking Dead börjar ju på samma sätt. Det är en som vaknar upp på ett sjukhus och vet inte vad som har hänt, har hamnat i koma på något sätt och liksom försöker lösa de här pusselbitarna. Och det här, den här ödestaden där man går kring och ropar hello, det kommer ju också tillbaka till Day of the Dead. Där också finns en sån scen ganska tidigt där de åker till någon stad och ropar hello i någon mikrofon. Så att det kommer också tillbaka. Det tema som finns där som är rätt intressant. Och som i sin tur går tillbaka till Day of the Triffids. Där är också en som triffiderna vaknar eller sån där. Ja, nu är det på första, här, va? Har du sett den? Nej. Den första Trifid, det var en bok som kom på 60-talet. Okay. Och där var det, blev alla skulle titta på något stjärnfenomen liksom. Utom en som hade opererat ögonen precis, så han kunde inte titta på det. Och så alla som alltså såg det här sen blev blinda och sen blev typ galna på något sätt. Men inte han som inte såg det. Och då var han också den enda, alltså han vaknade upp i en tom värld, för han hade fortfarande liksom, han hade inte läkt, hans ögon hade inte riktigt läkt, så att det finns tillbaka till den biten också. Och trifiderna är också tillsammans med I Am Legend en sån här proto-zombie-kultur. Verkligen värd att fanns en brittisk miniserie på 70-talet som är någonting med trifiderna som jag tycker är jättebra. Grymt, bra tips. Tack. Men tillbaka till 28 dagar senare då. Ja, precis. Men för det som jag tycker den här filmen tillför på ett snyggt sätt, det är det här stora perspektivet. Man får ju ganska snart känslan av att det här är globalt problem som finns. Och den här uppgivenheten som vi får med oss lite från Return of the Living Dead, som ändå ganska lokalt, sådär, även att uppgivenheten är stor där, så får man en ännu större uppgivenhet här tycker jag i 28 dagar senare. Återigen, nyhetsflödet är det som berättar detta. Ja, men där är väl ingen som ser nyhetsflödet, utan det är bara vi som tittare, va, som får se det. Det är ingen i filmen som följer nyhetsflödet, utan det... Ja, men det är han, Cillian Murphy då, träffar ju ett gäng som småningom blir räddad. Och de har ju varit med när detta har hänt. Och de kan ju återberätta lite grann att det sista som sas på tv var att Paris och New York, till exempel, eller vad det nu är, har också drabbats.
Och det tycker jag är en sån här hisnande, obehaglig utsatthetskänsla. Mm. Jag vet inte om jag drar till med någonting här som inte ni håller med om. Men om man lite så här objektivt ska se på zombie-genren då och nu, är inte 28 dagar senare en av de mest högkvalitativa bidragen då? Alltså det är en ganska solid film oavsett vem det är som tittar på den. Jo, det kan man tänka sig. Om man jämför bakåt, som vi har pratat om idag, Return of Living Dead i alla fall. Där måste man vara lite fan. Det måste man vara lite fan, ja. Det behöver man inte vara. Nej, absolut. Mm. Nej, jag håller det som en av de bästa filmerna liksom alla kategorier också. Okej, okay, så pass. Ja, jag tycker den är fantastiskt bra. Ja. Den här brittiska diskbänksrealismen som finns liksom, det är väldigt jordnära och litet på något sätt och smutsigt. Jag gillar verkligen. Ja, den är filmad väldigt speciellt. Det är väldigt digitalt. Som jag inte kan sätta fingret på mer, men det ser ut lite som en found footage med stativ. Minns du när du såg den första gången? Alltså att det var en så här wow, nu händer det känsla? Nej, jag har så dåligt minne. Så jag kommer inte ihåg exakt när jag såg den första gången. Och jag tror att då var det nog någon sorts period i livet när jag inte tittade på så mycket skräck överhuvudtaget liksom. Det kom tillbaka någon gång i mitten på 2000-talet kanske. Okej. Där liksom började jag kolla zombiefilmer och lite gammal skräckfilmer som jag hade sett förut. Mm. Lite mer. Om vi tittar på överlevnadsstrategier i den här 28 dagar senare. Finns det någonting där som vi inte har sett tidigare? Gör någon någonting bättre eller någonting sämre? Om jag får flika in här lite bara här, så vill jag ju säga att filmen själv säger att man ska dricka Pepsi och äta Maltesers. Det är häpnadsväckande usel produktplacering. Okej, okay. Alltså. Ja. Intressant. Ja, men, det, ja. Men gör de det då? Ja hela tiden. Bara, vad ska jag göra? Vi har ingen mat, men ta en Pepsi. Skjuter fram Malteser så här, verkligen i centrum av bilden. Liksom. Jag minns bara att det är en som sitter och äter majs ur konservburk. Ja, men det kommer senare. Så här, I can literally taste the vitamin C. Ja, men det kommer sen. Det är kanske måste balansera. Ja, näringsintaget. Mm. Nej, men det första som händer är att han springer fram till så här Pepsi-automater på sjukhuset och häller i sig en Pepsi. Det ser ut som en reklamfilm nästan. Ja, nej, men jag har nu aldrig legat i koma sådär, men man kan ju tänka sig att man är lite törstig och uttorkad när det har slutat komma dropp ur slangarna. Mm. Och alltså, snabbt socker är bra för hjärnan. Mm. Det är bra. Så i såna här situationer, särskilt om man inte har ätit på länge, så är det jättebra att äta någonting väldigt snabba sockergrejer, för att om man ska fatta ett viktigt beslut så ska man sätta sig ner och ta det lugnt och sen äta någonting som innehåller kolhydrater, och sen kan man fatta det här beslutet så att man inte gör det när hjärnan har dåligt med bränsle. Hur länge pallar man med den där sockerdieten då? Alltså jag tror det är inte särskilt nyttigt i långa loppet, och särskilt tror jag att tänderna kommer må rätt risigt. Jag vet inte hur lång tid det tar, men så här Pepsi-diet är nog ingen höjdare för tänderna. Men det är nog ingen av dem som riktigt hinner uppleva det. den problematiken. Nej, men det känns ju som att de bara tar mat från såna här vending machines, alltså i den. Att de bara lever på de här små chipspåsarna och små godispåsar där i början. Vilket är lite konstigt kanske. Alltså det borde ju finnas snabbköp som har... De kommer ju till ett senare, lite längre upp i landet där det finns riktig mat. Sådär. Mm. Men det kan vi stanna lite grann vid. Vad ska man tänka på då? Alltså vad bör man sikta på egentligen? Man bör ju ha sett Dawn of the Dead innan. Så lite försiktigt här. Har de gjort det? Nej, det framgår inte riktigt. Nej. Det är inte riktigt... De tar sig själva på lite för stort allvar för att liksom bejaka vad de egentligen är. Det hör man inte minst på regissörerna som förnekar att det är en zombiefilm. Mm. Men det är så befriande när de ändå kommer in där. Ja. Deras... glädje är ganska lik den i Dawn of the Dead av att alltså det är som en dröm. Det kan man liksom leka med tanken själv, att bara gå in på ett köpcenter och ta vad man vill. Ja, nej, absolut. Och jag tror alla som är lite fans av genren har tänkt på det också. Så här, när apokalypsen kom, eller så här, om alla andra skulle försvinna eller dö, vad skulle jag ta? Vilka butiker skulle jag gå till? Liksom? Men där är ju kolhydrater det som är viktigt att tänka på i överlevnadssituationer. Och energität mat. Alltså vi klarar oss väldigt länge utan mat egentligen, men att få is, kolhydrater är det viktigaste i korta loppet. Mm. Men det är bra att ha mat som mättar och som ger någon sorts psykologisk liksom, bra effekt också. Och som kanske håller? Ja, alltså, det beror på hur länge man tänker sig att man ska klara sig. Om man tänker att man ska dra ut till en stuga och vara där liksom, till 10 år, liksom, då behöver man ju allt i princip. Ja, utom kanske protein om man tänker sig att man kan jaga eller fiska. Mm. Och med vätska är väl det som är det viktigaste, just det, för det klarar oss
mycket kortare än utan mat. Och då är det Pepsi. Då är det Pepsi. Men får man lyfta in veganism här? Ja, det kan man väl göra. Alltså, kött måste man ju tillreda på ett annat sätt för att alltså, det kan ju bli farligt på ett annat sätt än de flesta grönsakerna. Så där, det är väl liksom, där måste man veta vad man gör när man plockar det. Men annars så är det väl liksom, jag tänker att om apokalypsen kommer så är det okej att käka kött igen. Liksom. Då behöver jag göra det för att överleva. I dagens samhälle så behöver jag inte det. Just det. Finns det någon koppling mellan din veganism och ditt intresse för zombies? Kanske inte just för mitt eget, men det finns någonting i zombiegenren, så finns det så här leken med vegan eller så här vegetariantanken i den riktigt usla remaken på Day of the Dead, som jag tror kom 2008 eller något sånt där. Mm. Jättedålig. Där är en zombie som var vegan och därför äter han inte kött nu heller. Så han är med människorna som lever liksom. Mm. Varför är det som är din out? Ja, det är det som, precis. Jag ska få med dem levande även fast det. Så det finns den leken, och så finns det någon sorts sån här tanke på så här, det tragiska med den här vegan-zombien som inte kan äta det den vill liksom. Men det finns också Attack of the Vegan Zombie. Det finns någon sån film som är rätt knasig. Det finns en bok som är det sjukaste jag har läst, tror jag, som heter Vegan Zombie Apocalypse. Mm. Där det är en så här helt bara jättekonstig värld där människorna är boskapen till zombierna. Så de har människor in, så här drogade människor som de äter liksom. Ja, jättekonstigt. Men det finns lite alla möjliga kopplingar i så här vegobiten och zombiebiten också. Jag vet inte om just min egen veganism är nog inte så avhängig av det. Utan det är mer, men det är intressant just den biten att det ändå finns. Och ja, det säger någonting om hur stor zombiegenren är egentligen. Men är det någon så här gammal Umeå hardcore grej du håller på med, eller var kommer det därifrån? Nej, ja, men det är ju djurets aspekten. Ja, liksom, att jag tänker att det är onödigt att plåga och döda djur på olika sätt. Mm. Så då, jag behöver inte göra det liksom. Tillbaka till filmen lite grann då. För nu har de tagit sig runt och de har varit inne i ett köpcenter och plockat med sig lite mat. Och sen kommer ju den här aspekten då, militären. De kommer alltså in i ett militärhängen. Och här har vi då proffs, skulle man kunna säga det. Mm. Jag tycker det är lite intressant att lyfta det där med specialistkunskaper som kan komma till användning. Och då föreställer man att militären är en sån. Ja, det är det. På zombiekurserna så brukar vi ofta titta på den här filmen, eller vi gav folk i läxor att titta på filmen, och sen diskuterar vi gruppdynamik utifrån det. Just vad som händer när det finns en homogen, tätt sammansvetsad grupp och så kommer in nya människor i den gruppen. Hur de påverkas av det och hur liksom en grupp kan påverkas av det här yttre syftet. Liksom, att så här, det är Christopher Eccleston heter han, som är den här onda militärledaren. Liksom. Han har lovat sitt manskap kvinnor. Och det är också en så här en fruktansvärd ett löfte liksom, att så här, ja, men vi kan utnyttja människor som kommer, men han använder ju det för att stärka gruppen liksom, som att det ska finnas ett löfte om att det finns en fortsättning, att det finns hopp på något sätt, att det finns kvinnor där utanför som de kan då äga och liksom, ja, men ha som slavar. Så det blir en intressant dynamik, men det blir också belyser lite problemet med att ha en grupp som består av väldigt liknande människor. All så här gruppforskning handlar ju om att människor med olika bakgrund, med olika kön, olika erfarenheter, olika åldrar, det är de som fattar bäst beslut tillsammans. När det blir en väldigt enhetlig liten grupp så fattar de då sämre beslut för att de har mindre kunskaper runt omkring. Mm. Och så har de vapen också i det här fallet. Så har de vapen och en väldigt tydlig befälsordning. Liksom. Mm. Det finns en väldigt tydlig hierarki. Och det är nog inte, mår nog inte människor så bra av. Nej. Men samtidigt, och leva helt under det. Men samtidigt är det ofta de här zombiefilmerna som militären är ju lösningen. Man ska liksom till ett militärhäng, eller vi har liknande grejer i Walking Dead och så även i vad det nu är för hillbilly militärer som kommer in i Night of Living Dead i slutet och sådär. Så det är ofta män med vapen lite grann som ska lösa problemet. Mm. Ja, och det är väl någon längtan efter att det finns andra som kan ta tag i de här problemen. Mm. Och jag tror att det är problematiskt. Jag tror att vi måste lita på vår egen förmåga hela tiden att lösa problem. Och att lita på den inre kraften att tillsammans med andra lösa problem är ju mycket starkare än alla myndigheters liksom, möjligheter att göra. Om man återigen tittar på verkliga katastrofer så är det ju typ grannar och arbetskamrater. Alltså,
när en katastrof inträffar så är det de som är närmast som är de som börjar med katastrofarbetet och börjar lösa saker. Och efter en katastrof är slut så är det ju de sammanslutningar som finns som också ser till att allt återgår till det normala. Liksom mer. Så här, att ha tajta band med sina grannar och ha starka sociala nätverk är sådana extremt viktiga katastroföverlevnadskunskaper. Så den här ensam är stark myten är bara... Det är en myt. Det är Rambo. Det funkar inte. Inte ens Rambokniven är bra. När man pratar med eller så här, soldater och sånt. Sådana som kan vet någonting om att slåss med kniv säger att det, är liksom, det är som en klubba bara. Det är helt oanvändbart. Säger de. Det är kul trivia tycker jag. Då vet du det alltså. Ganska tidigt. Så här. Inte ens Rambokniven är bra. Nej, det trodde man ju länge. Men kan man se en skillnad i europeisk, amerikansk film här? Alltså militärens närvaro och värdet av militärens närvaro. Ifall det nu är lite, en lite negativare bild till exempel 28 dagar senare. Jag bara skjuter ut det som en tänkbar idé. Det tror jag absolut kan stämma. Alltså andra zombiefilmer från andra länder. Det har ju kommit lite alla möjliga från, ja, men från Indien, Sydkorea. Indien? Kuba, ja. Okej. Okay. Goa Gone heter den. Och är den bra? helt okej. Okay. Mm. Mm. Kuba, alltså det kommer zombiefilmer från alla möjliga delar av världen. Och jag skulle nog säga att militären är mindre inblandad i dem än i de amerikanska skulle jag säga. Men jag gillar ju väldigt mycket de brittiska zombiefilmerna. Alltså från 28 dagar senare, 28 veckor senare också. Men även Shaun of the Dead och Dead Set och den här tv-serien In the Flesh. Alltså det finns flera jättebra men zombiefilmer och serier som har kommit. Men det är mycket mer så här diskbänksrealism i dem på något sätt. Och det, ja. De amerikanska är ju lite mer Hollywood, eller så här, lite flashigare. Liksom. Ja, men Verktyg Z, den filmatiseringen är ju inte så lyckad skulle jag säga. Nej. Den är okej okay som zombiefilm, men den är inte så lyckad om man jämför med vad boken var. Så tänker jag. Att, boken var grym. Ja, om man tittar på filmen och tänker att den här har ingenting att göra med den här boken, då är den helt okej. Okay. Mm. Men om man tänker att man ska se någon sorts bok på film så är det en stor besvikelse. För den boken handlar ju om 10 år efter apokalypsen har löst sig kanske till och med. Mm. Ja, för det är en intressant aspekt. Jag tänker att det kommer komma mer sådana filmer framöver om vad som händer sen. Mm. Och det kan ju vara intressant. Ja, det är på gång någon film, undrar den heter Cured eller något sånt där. The Cured eller någonting tror jag den heter, som kommer nog i år någon gång. Men även den där In the Flesh, den brittiska som BBC's. Ja, men det var den, just det. Det var de har rehabiliterat tillbaka zombierna till liksom till att inte vara köttätande monster genom att ta någon sorts medicin. Ja, den var helt grym ju. Ja, och den är jättebra. Och det är ju också så här, det ger väldigt mycket utrymme till någon sorts samhällskommentar i den. Att skildra liksom hur samhället är idag genom en någon sorts fiktiv idé av vad som skulle kunna hända framöver. Mm. Men om vi konstaterar då att militären inte äter någon vidare hjälp här så kan vi väl då konstatera det, som du var inne på lite tidigare, att de här banden som du har knutit tidigt i katastrofen och de som har byggt upp en tillit med som är din bästa väg till överlevnad. Mm. Ja, men det skulle jag säga. Alltså, ha en grupp och se till att gruppen fungerar. En grupp är aldrig starkare än dess svagaste länk. Liksom. Så se till att alla i gruppen får någon sorts funktion och någon sorts roll att ha. Det är en jätteviktig överlevnadsaspekt. Men hur viktig är ledaren då? Eller om ens den är viktig? Ledarskap är ju viktigt. Ja. Hur det tar sig uttryck beror ju lite på hur gruppen är formad och, liksom, och precis vad som händer. I någon typ av militärt läge så kan det ju vara viktigt att ha ett tydligt ledarskap där alla följer. Men kanske i någon sorts uppbyggnadsskede eller när man ska fatta ett beslut som berör hela gruppen om man ska lämna stället där man är på eller inte, då är det jätteviktigt att alla i gruppen är med på beslutet så att det fattas liksom tillsammans. Så att ja, alla är med på det. Så att ledarskapet behöver ju vara starkt men det behöver ju inte vara en person som är ledare eller det behöver inte vara liksom den som är bäst på att ta hand om de krisigaste situationerna utan det kan också vara den som är bäst på att ta om hand om människor och se till att alla mår bra helt enkelt. Som expert på zombieöverlevnad, är du beredd att ta ledarmössan vid en förestående katastrof? Jag är väldigt det är jag rädd för. Att tro att folk ska tro att jag ska kunna massa saker. Ja, jag satte lite i den båten. Ja, jag har gjort det, jag vet. Det,
Ja, jag skulle försöka demokratisera ledarskapet och hitta den som är en bra ledare och puffa fram den istället, tror jag. Jag är inte den födda ledaren riktigt. Nej. Om vi rör oss från England till våra egna breddgrader så kan vi ju lyfta den norska zombiefilmen Död snö från 2009 i regi av Tommy Virmola. Den handlar om ett gäng läkarstudenter som ska, jag vet inte, ska de fira påsk i fjällen? Är det så enkelt? Ja, någon sorts påskskidåkning. Det går inte alls som de har tänkt. För gamla dolda krafter i den norska fjällen vaknade liv. Och det här måste hanteras. Det låter lite som Evil Dead ju i Norge. Ja. Det är ganska många likheter där, tycker jag. Ja, men det är en ganska referenstung film här som rör sig lite grann utanför zombiegenren också, kan man säga. Mm. Mm. I bilen upp så snackar de en hel del strunt. Bland annat om att ja, men det här är ju som en slasherfilm. Men har du inte sett The Burning och så vidare? Mm. Vad det nu är. Vad tycker du om den här? Jag tycker den är väldigt rolig. Det är en bra film. Och den är väl kanske en av de absolut bästa nazi-zombiefilmerna, skulle jag säga. Det finns ju ett 20-tal, tror jag, med liksom nazist-zombier på olika sätt. Så att det är också en liksom smal subgenre i, det får man säga. I zombieträsket. Men den är en av de bästa. Den är rolig, den har liksom obehagliga drag. Liksom det här, man fattar att någonting är på väg att hända när de åker upp. Liksom med uppladdningen är ju som en vanlig skräckfilm egentligen. Mm. Och sen... Ja, vad som händer är ju... Det är ju som Evil Dead. Alltså det kunde ju vara vilket monster som helst egentligen. Men nu råkar det vara nazi-zombier och då blir det lite roligare. En rolig sak, eller en annan sak som jag tycker är bra med den, att de här nazi-zombierna är ju väldigt mycket som den fornordiska draugen. Som är någon typ av zombielik varelse, men som ofta är kopplad till en plats. Mm. Och de här nazi-zombierna är kopplade till sitt guld då. Just det. Eller sina liksom stulna skatter. Mm. Och det är det de är intresserade av. De är egentligen inte så intresserade av att... någonting annat, utan de vill bara ha sitt guld i fred och ligga där under snön, antar jag. Ja, men för det kommer någon gubbe upp till stugan, en doomsayer som vi brukar slänga oss med här i podden, så där, han som berättar premissen för problematiken som komma skall. Och han, det känns en ganska så gedigen idé, precis det som du är inne på här. Alltså att de har verkligen gjort en, fått fram en ganska kul idé. Och det finns en rimlighet i att har gömt sig tyska soldater i norska fjällen. Det kan vi ju köpa. Mm. Bara lite historisk grund där för de som eventuellt sov sig genom högstadiet. Alltså Norge var inblandat i andra världskriget och det var ganska mycket tysk trupp i Norge. Och det är det som den här filmen går tillbaka på då. Med nazi-zombisarna. Det är alltså gamla odöda SS-soldater eller liknande. Mm. Mm. Och de verkar ha haft någon sorts förbannelse på sig för att de betedde sig så illa där. Mm. Och det är lite, nazi-zombierna är ju lite olika. Ibland är det vetenskapliga, de genomförde experiment. Ibland är det okulta som också fanns i delar av nazismen också. Och även det här skatteletandet har man ju sett. Ja. Att de skulle samla på sig världens alla skatter och dyrbarheter. Så det finns ju... Den här kanske är den mest sanna zombiefilmen. Ja, sant med det ordet. Ja. Du nämnde draugen där. Man kan ju också jämföra de här nazi-zombisarna i Död snö med... det gamla klassiska bergatrollet. Något sådär skattsamlandet. Den här girigheten. Eventuellt. Kanske dragen är en roligare referens. Ja, eller den är ju så mer zombielik. För det är ju en död som har rest sig igen. Och är liksom knuten till en plats. Och vill ha hjälp folk. Och kan också vara smittsam. Sådär. Mm. Så att det finns ju en koppling. Och det blir roligt att det blir just en norsk sån som gör den tydliga kopplingen. Mm. Vad har vi för överlevnadsstrategier här då? Alltså lyckade och mindre lyckade? Alltså de fattar ju att de måste dra från stugan. Att de bara är sitting ducks där inne liksom. Och det är väl en bra... och sen att dela upp sig brukar ju vara en rätt dålig idé. Mm. Och det visar sig också att det är. Det leder till att i princip alla dör. Mm. Men att använda... Ja, några går ut och ska vara liksom beta och de andra ska försöka sticka till bilen för att hämta hjälp. Det hade ju varit smartare om alla hade stuckit till bilen. För de här zombierna är ju inte... Ibland verkar de vara supersnabba, men oftast så springer de genom snön ganska långsamt. Sådär. Eller lika långsamt som alla andra i alla fall. Så tycks de liksom dyka upp lite här och var också. De ligger under snön och ruvar i princip. Men det är lite samma premiss egentligen som Night of the Living Dead från 68 som vi pratade om i början. Alltså den ödsliga stugan på landet. Mm. Det ger ju en viss...
nästan klaustrofobisk känsla att man inte kan ta sig därifrån. Och här har de ju också vädret lite grann emot sig. Mm. Det är faktiskt farligt att vara ute för mycket. Mm. Strategi, klä sig efter väder. Just det. Det har de gjort. Mm. Ja, det har de. Ja. Mm. Det får man ju säga. Men det är ju fruktansvärt ostrategiskt det här att de är på en plats de inte själva behärskar och de har naturens krafter emot sig lite grann. Mm. Alla moderna skräckberättelser måste ju på något sätt hantera det här med mobiltelefonin. Och här är det ju att de är uppe i fjällen där det inte finns någon mottagning dessutom. Sådär. Mm. Men det köper man ju direkt. Ja, det är inte, men annars är ju det så här, varför ringer ni inte bara på hjälp? Varför ser ni inte till att någon kommer bara? Det behövde man ju inte göra i Night of the Living Dead. För där, alltså, det kunde finnas en telefon, men om den var död så var det, ja, var det inget att göra. Men de får ju telefonkontakt sen... ganska sent in i filmen. Ja, de kommer på, just det. För 1-2 kan man ju ringa i princip överallt. Mm. Det behöver man knappt ha någon mottagning till alltså. Och då blir de inte tagna på allvar. Utan då blir en strategi att typ ljuga om man har problem. Bara, ni måste komma hit för... ja. Nej, terrorism. Terrorism, ja, precis. Ja. Ja, men där är ett överlevnadsknep. Där är att när man ska göra någon sån här viktig grej. Andas innan. Mm. Så ta det lugnt. Tänk igenom vad du ska göra. Innan du sätter igång med det här livsavgörande... projektet. Alltså ta några djupa andetag och börja fundera på, ja, okej, vad är det som vi behöver göra? Den här är lite kul för att den speglar ju Norge ganska mycket. Alltså dels det här krigsarvet som ju Norge har på ett sätt som inte alls Sverige har. Alltså den här berättelsen har varit otänkbar i Sverige. Mm. Men också att det är just det här friluftslivet som ligger till grund för det hela. Mm. Alltså norrmännen är ju ett ganska frisksportigt folk. Och här ställs lite grann på ändan. Så här, ja, men ni kan liksom vara ute och jogga på vilka fjälltopparna ni vill. Men, mig blir det lite lugnt kanske. Och för mig blir det lite också Evil Dead-kopplingen. För mig är det helt orimligt att ta sig till den här stugan. Mm. Det är likadant mitt problem med Evil Dead. Eller det är inget problem, för jag älskar den här filmen. Men vad gör ni här? Fan, vilken dålig idé. Och det är lite samma känsla i den här döden. Så jag upp dit det här gänget. Mm. Ja. Å andra sidan, för att återkoppla till mobilsommis, så har jag de senaste dagarna gått och drömt om att så här, åka iväg någonstans där det inte finns mobiltäckning och bara liksom vara med familjen helt utan elektroniken. Liksom. Så det, men det kommer ju säkert bli en... Det kommer bli, och då kommer vi dö där ute sen. Men det känns, innan jag tänkte in skräckfilmstanken på det hela, så kändes det som en ganska lockande idé. Mm. Just i det så här hyperuppkopplade att... Vi har en vilja att, så här, till någonting enklare. Mm. Och det tror jag också är en av postapokalypsskildringarnas popularitet. Handlar ju om det att vi känner att allt det är så jobbigt med, någonstans också jobbigt med allt den här uppmärksamheten som hela tiden pockar, och allt känns komplext och vi fattar inte hur allting fungerar. Men att göra upp en eld och laga mat på elden, det är så här enkelt och det är oalinerat det liksom. Det är lätt att bara må bra tror jag. Och sen så tror jag mycket skräckfiktion handlar om att man ska förbereda sig lite så här psykologiskt på olika otäcka scenarion. Även om det är en mördare i sovrummet eller ett spöke på vinden, så är det väl också den här apokalypstanken. Och hur skulle det egentligen vara att leva utan el och myndigheterna slutar funka och sånt där. Jag var bergsvandrare med en kompis i somras, och då hade han köpt ett sånt här triangakök som man kunde laga mat med. Och så snackade han om det som att, ja, men du vet, när apokalypsen kommer, då måste man kunna värma sin mat. Mm. Men sen så när jag var klara med det och vi skulle skruva ihop det, så skruva ihop den här lilla gasbehållaren medan den fortfarande var varm. Så det blev något baksug, så det är liksom inte att använda sig. Den höll en användning. Så när apokalypsen kommer, då får han väl köpa ett nytt sånt där triangakök, antar jag. Fult. Mm. Ja, men det där belyser i och för sig väldigt mycket det här vikten av att prova grejerna som man har hemma. Mm. Att det räcker inte att ha massa häftiga grejer hemma, utan de måste användas. Du måste vara van med att använda dem för att de ska kunna vara användbara i en krissituation. Liksom. Att vi hela tiden måste använda det vi har. För annars så kommer vi för det första kanske inte ens komma ihåg att vi har det, och för andra så är det lätt att det går sönder och att inte får det att funka. Mm. Så den här stock-up-mentaliteten måste kombineras med något sorts övningsmoment. Ja, precis. Mm. För annars blir det en del av konsumismen där, att bara köpa så mycket grejer som möjligt för att överleva. Sen så fattar man inte vad man ska göra ändå. Nej. Det är säkert inte alla som kan få ihop ett triangakök överhuvudtaget. Nej, eller ge upp en eld. Nej, det heller, det krävs ju träning för det. Mm. I Return of the Living Dead så frågar de ju zombies så småningom vad det är som gäller och vad de vill. Och då kommer det fram att de vill äta hjärnor, för att annars har de väldigt ont. Det finns något lite liknande grepp i den här filmen som du var inne på lite tidigare, att zombiesarna vill ju ha sitt guld i fred. Och det fattar man väl så småningom också i
ja, casten så att säga. Zombierna i Dödsnö eller NATO-zombier generellt brukar ju inte drivas av det här omättliga begäret, utan de har ju ofta en uppgift eller någonting annat som driver dem. Och det här, i det här fallet så är det ju skatten då. Mm. Och det gör ju dem också lite annorlunda från den traditionella zombien. Det går liksom att blidka dem lite grann när man, ja, vet vad deras mål är. Ja. Om man så ser till strategier som funkar för att hantera den här ganska eländiga situationen på fjället, så är ju någonting som fungerar att de här karaktärerna i Dödsnö, de lite grann ger upp sin mänsklighet och bejakar sin våldsamma sida. Det är någonstans dit de måste gå för att lösa det här. Det blir ju rena slakten där till slut. Lite på tal om Evil Dead igen då, med motorsågar som sågar av egna lemmar och sånt där. Mm. Och mycket blod. Men, och det är också ett genomgående tema tycker jag nästan i alla zombiefilmer. Att man måste lite grann själv bli ett monster. Ja, och eller kampen mot det monstret finns ju också i en del så här. I Walking Dead särskilt kanske, där Rick hela tiden liksom tvivlar på sig själv. Är jag den rätte ledaren? Gör jag de här sakerna? Är det här vi borde göra? Är det gemenskapen som är det viktiga? Men jag tänker att det finns ju så här viktiga bitar i ett överlevnadspussel där också. Det är att kunna bejaka de olika personligheterna som finns i en själv. Alla människor består ju av en massa olika delar. Liksom. Mm. Vi beter oss olika när vi umgås med våra far- och morföräldrar, eller när vi är på krogen, eller när vi är ensamma med någon kompis. Alltså, och vi beter oss olika när vi är olika med olika kompisar. Mm. Alltså, vi har många sidor i oss. Och här att kunna hitta den sidan som passar just vid det här tillfället är en ganska viktig del. Mm. Och det är väl en del att så här, att känna sig själv. Så här, vilka sidor som jag själv har jag? Vilka drag kan jag använda i det här? Och kan jag ha är det några förebilder jag har på vissa områden som kan vara värda att tänka så här, men vad skulle Ricky i The Walking Dead göra i den här situationen? Vad skulle Chuck Norris göra? Vad skulle Madonna göra? Vad skulle påven göra? Alltså, mm, att man kan hitta de så här, delarna eller förebilderna för att kunna lösa en problem som man annars inte kunde. Och jag tror att det här att hitta det där våldsamma, så fort vi har avpersonifierat zombierna och ser inte dem som människor längre överhuvudtaget, utan bara som saker som man kan slå sönder, då blir det nog ändå ganska lätt, tror jag. Men däremot så kan det steget kan nog vara ganska svårt. För det är tydligt i Night of the Living Dead tycker jag. Inte minst på grund av det nedtonade sminket och sådär, men de som utsätts för detta i den filmen fattar ju inte vad det är frågan om. Det ser ut som liksom en stapplande alkis mer eller mindre. Mm. Och då förstår man att det blir mycket svårare att förstöra hjärnan. Jag var kvar lite grann när du sa, vad skulle påven göra? Vad skulle påven göra i Dödsnö? Vad är hans strategi när han konfronteras med giriga nazi-zombies? Han kan vara så magisk så han liksom har någon slags makt över dem, tänker jag. Kanske. Vigvatten, insultad. Vigvatten, ja, är bra. Det är för sig mer vampyrgrej där, men... Mm. Men det är ju samma sak, det har vi etablerat. Ja, det är samma monster i grunden. Ja. Ja. Men det finns ju mycket historiska rötter som är, alltså, den i Europa som växte fram liksom på från 1400-1500-talet liksom, det var ju samma monster i princip, men sen så separerades de på 1700-talet. Av klass. Ja, faktiskt av klass. Vargfilmer. Det var väl i stort sett det hela, alltså överlevnadsstrategier i relation till lite olika, mer eller mindre klassiska zombiefilmer. Innan vi säger tack och hej här, Herman, finns det något mer du vill skicka med vetgiriga lyssnare som sitter och nästan peppar på zombieapokalypsen? Ja, man gillar ju punktform, tänker jag. Ja, men det är alltid härligt. Ja. Mm. Min senaste bok så har jag 12 kapitel liksom, med 12 olika saker som hur ska jag få överleva. Vi har gått igenom ganska många av dem. Vi har gått igenom gruppdynamik, vi har gått igenom att känna sina grannar. Det är flera av de här aspekterna, att känna sig själv, vilka sidor man har och se och sådär. Men om jag ska säga några till, så kondition. Och där kan vi koppla tillbaka till Zombieland, cardio, rule number one for survival. Och det tänker jag är en ganska viktig del, för ofta när en katastrof inträffar så behöver man snabbt ta sig ut eller ta sig i skydd, eller alltså, vi behöver röra oss helt enkelt, vi behöver en kropp som fungerar. Och det viktigaste är att tänka att man ska förebygga skador. Och sen är det också, alltså, konditionsträning eller fysträning överhuvudtaget ger oss en mer robust kropp som klarar påfrestningar, både psykiska och fysiska.
Träning i allmänhet då? Träning i allmänhet, ja. Jag har ett träningsschema för att överleva zombieapokalypsen. Till och med där. Nästa bok eller? Nej, den finns med i den här boken. Okej. Okay, ja. Finns det. 16 veckors program för nybörjaren. Organisering är en annan sån här punkt. Att vi lär oss göra saker tillsammans med andra. Fatta gemensamma beslut. För det kan ju också, alltså vi kommer ju behöva organisera upp ett nytt samhälle där efteråt. Om vi har tur och blir de som klarar oss. Så behöver vi också, ja men, se till att det funkar. Ha en bra struktur på beslut fattas och allting sånt där. Så att organisering skulle jag också säga. Gå med i någon sorts lokal bostadsrättsföreningsstyrelse eller hyresgästförening eller någonting. Bra grej. Ganska oordfront att rekommendera bostadsrättsföreningen. Ja, men man kan inte rå för hur man bor alltid. Det är ändå någon typ av gemensamt ägande, mm, även om det kräver kapital från början. Kreativitet och improvisation. När vi ställs inför en ny situation så behöver vi hitta nya sätt att lösa den, för att våra gamla verktyg funkar liksom inte. Så vi behöver lära oss improvisera. Och jag tänker att det är ett hantverk, det är inget som man så här kan eller inte kan, utan det är någonting som går att träna upp. Och människor som är väldigt kreativa och liksom kan improvisera, de kan använda det på alla möjliga olika områden. Så att varje situation de hamnar i så har de lättare att bara lösa den liksom. Det är väl nästan en definition av intelligens. Ja, det skulle man kanske kunna se det på. Se det som också. Att, ja. Träna hjärnan också. Träna då. Hjärnan, ja. Sudoku. Ja, det funkar inte så bra tydligen för att öka intelligensen på andra sätt utanför sudoku-området. När jag har läst om sånt här. Okay. Så verkar inte det ha någon sån här spillover-effekt, tyvärr. men om du tycker det är kul så kan det säkert vara bra som mindfulness-träning eller någonting. Just det. Koppla bort. Och sen tror jag kan det vara bra, det här preapokalyptiska livet som vi har idag, det gör oss inte förberedda för postapokalypsen. Så vi behöver kanske skaffa en hobby som rustar oss för det. Och då, det tänker jag att man gör någonting tillsammans med andra. Då får vi ett bredare kontaktnät, men vi lär oss också saker. Och det kan vara allt från att odla eller att mecka med bilar eller alltså konstarter tänker jag också, så här musik eller berättande, alltså sådana saker finns också en del som man kan använda i det här uppbyggandet av nästa samhälle. Så det, ja, skaffa en hobby. Podcasting, jättebra hobby. Men vad skönt. Då kan vi nästan runda av där, va? Ja, ja. Jättekul att du ville komma hit, Herman. Tack så jättemycket för att jag fick komma. Tack så hemskt mycket. Och vi vill också tacka er lyssnare som har hängt med hela vägen fram. Vi rekommenderar att man läser Herman Geijer i bokform om man vill ha mer kött på benen inför den förestående apokalypsen. Du kan väl dra dina titlar igen bara. Zombieöverlevnad, din guide till apokalypsen och överlev katastrofen, 12 sätt att förbereda dig. Underbart, tack så mycket. Och slutligen då så gör jag som vanligt och önskar er en riktigt god natt.